Jag har tänkt på det här med gris. Va? Det kanske vore trevligt att ha en liten kulting springa runt. Vad tror ni den kostar? De är nog ganska dyra, tror jag. Tror du det? Ja, jag tror det. Ja, jag tycker allting är dyrt. Jag vet inte om man ska få råd med något sånt. Då. Ja, men Johan, jag vet. Gå och sök ett extra jobb. Då tjänar man lite extra pengar. Ja, vilken idé. Det gör jag direkt. Tack för tipset. Hörru. Alltså lite så. Hej! Hej! Vad kan jag hjälpa dig med? Jag behöver ett extra jobb. Det behöver du. Mm. Ja, här har vi ett jobb som arkeolog i Pakistan. Vad tror du om det? Arkeolog? Ja. Det är nog lite för stillasittande, tror jag. Ja, men jag tror att du kommer att bli förvånad. Det är inte riktigt vad du tror. Det här är ett rörligt och kul arkeologjobb faktiskt. Då tar jag det. Ja. Mm. Du, då ska vi se här. Här har du jobbinstruktionerna. Ja. Och det är lite lång resväg kanske, men här har du flygbiljetten. Och sen är det utgång i gate 43. Tack ska du ha. Lycka till. Hej. Du där, pojk? Slog mig? Ja. Nej, det var enkelt. Det var lite fake var det. Men det var, va? Nej, vadå? Fake var det inte du som var Indiana Jones? Jo, jag menar alltså att det var enkelt va? Det var en baggis för mig, men en tuff fokare så här som jag. Var det en baggis, sa du? En baggis. Det är ju enkelt tycker det här är. Vadå? Just det, cowboy.